Hej och välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian. Jag ska prata lite om geometri och algebra. Och första delen av det här avsnittet är vinklar och vinkelsumma. Så för att börja med, vi ska prata om vinkel. Vad är en vinkel? Definitionen av en vinkel är att om jag har två linjer som möts varandra i en punkt, ser så där, så heter den vinkel. Den här mellan dem heter vinkel. Så den här linjen kan kallas vinkelben och vinkelben. Och den punkten som de träffades heter vinkelspets då. Okej. Vinklar är indelade i olika. Kanske ni har hört talas om ett var. Det här är 360. Halverar man det, då har man 180 eller 360 dividerat med 2. Den kallas man rak vinkel, som ni ser här. Okej? Så ni kommer inte att höra halvvarv oftast, ibland. Men rak vinkel kommer ni att höra mycket. Och sen om man dividerar 360 med 4 så får man 90 grader. Den heter rätt vinkel. Rätt vinkel är hela tiden med den här beteckningen. Så om ni ser ingen beteckning, som är en kvadrat, den lilla kvadraten, det heter inte rätt vinkel, det är inte 90. Ni måste se det. Okej? Ni måste se det. När ni skriver, om ni vill berätta till lärare eller till den som läser ditt prov till exempel, att det är 90 grader, ni måste skriva lilla kvadraten där. Okej, spetsiga vinklar handlar om alla vinklar mellan 0 och 90. Alltså inte exakt 0 och det är inte exakt 90, men däremellan. Okej, trubbig vinkel är mellan 90 och 180. Alltså inte exakt 90 och inte exakt 180, men däremellan. Så blir det så här ut så här. Okej, det är jätteviktigt att vi måste kunna namnet på vinklarna. Därför där kommer här namn på trianglar. Till exempel, vi har en rättvinklig triangel. Det betyder en av vinklarna är 90 grader. Ni måste se den om ni kommer att deklarera att det är en rättvinklig triangel. Ni måste ha lilla kvadraten där. Om ni har inte skrivit eller på provet till exempel, de har inte skrivit den där lilla kvadraten där. Det betyder inte att det är 90. Så ni ska inte påstå, även om det ser ut som 90. Ni kommer inte påstå att det är det. Likbent triangel. Jag brukar använda mina korta ben som exempel. De är lika långa. Normala ben i alla fall. Är inte lika långa, men jag säger att de är lika långa ändå. Och sen ser vi att det är definitionen är även basvinklarna är lika. Liksidig triangel är verkligen en speciell triangel. Det betyder att alla vinklar är lika stora och alla sidor är lika långa. Ska vi titta några definitioner nu då. Triangelsvinkelsumma, så där, triangelsvinkelsumma är 180. Hur vet man det? Man klipper den här. Klipper du där, klipper du där, sen klipper du där också och sätter du in dem mot varandra eller bredvid varandra så kommer du få en rak vinkel som motsvarar halvvarv eller 180. Nästa avsnitt så jag tror jag går igenom riktigt bevis att det här är 180, men just nu accepterar ni att det är 180 på grund av det här. Yeah. Fysikaliska beviset då. Alltså klippa och klistra. Okej. Varför det? Därför att det kommer det nästa. Det kommer det nästa. Att vinkelsumman i en rektangel är 90. Det här är lite lättare att visa. Det här är 90. Vinkelsumman i en rektangel är 360. Så det betyder att den här är 90. Det är 90 också, 90 också där och 90.
90 gånger 4 är 360. Och man kan gå härifrån att det spelar ingen roll så länge det är 4 vinkel. Då har man 360 ändå. Hur man gör det, så hur många trianglar kan man se? Kan man göra? Så här är det 2 trianglar. Så den här plus den är 180 grader. Och exakt samma här också. 180 grader. Som de har visat här. Då har man 360. Vad händer då om det är 5 hörning? Så ska vi titta på mönstret då. 180 multiplicerar med 1. Det är 3 hörn. Okej. Okay. Och här är 180 multiplicerar med 2. Och det är 4 hörn. 180 multiplicerar med 3. Hoppas jag att det är 5 hörn. Ja, det är det. Säger jag. Hur vet man det? Så kan man göra så här. 180 multiplicerar med 1 minus 1. Minus 2. Menar jag. Därför att om du har 3 hörn. 3 minus 2 är 1. 4 hörn. 4 minus 2 är 2. 5 hörn. 5 minus 3 är. 5 minus 2 är 3. Så här är det vår generell formel för att hitta vinkelsumma av en viss polygon. Okay? Så länge ni vet hur många hörn är det, så ni kan hitta vinkelsumma. Ska vi titta på några exempel nu då? Här. Vad säger frågan för den där? Det prasslar lite. Bestäm storleken av den okända vinkeln. Så vi vet att det här är A. Oj, sen. Blått. Den blev större. Okej. I A då så vet vi att en triangels summa är 180. Så om vi adderar x och 69 och 37. Det ska vara 180 grader. Jag skulle skriva grader där också. Jätteviktigt. Så x adderar med 106 grader är lika med 180. Hoppas det. Ja. Så drar vi båda led med 106. 106 grader. Så har vi x är lika med 4. 7. 74 grader. Och i b, vi vet att det är 4 hörning. Så har vi 360 för 4 hörning. Så har vi x. Addera med 104, addera med 126, addera med 67. Ja. 67 grader där. Är lika med 360 grader. Så x är 2, 13, nej 17. 7. Och då har vi 8, 9, 1, 2. 297 grader. Är lika med 360 grader. Så har vi, så drar vi 297 grader. Det här är 0. Så x är lika med, då har vi 3. Då har vi 15. 15 minus 9 är 6. 63 grader. Ett annat exempel som finns i er bok. Så ser ni här. Har vi bestämt de okända vinklarna. Så har vi 2 som är okända. Det som är viktigt är att den här visar att vi har en inte rätt vinkel. Vad heter den? Likbent triangel. Så har vi likbent triangel. Det vill säga det här också är 34 grader. Så för x är det med 34
multiplicera med 2. Alltså 2 stycken 34 är lika med 180 grader. Så x addera med 68 grader är lika med 180 grader. Vi subtraherar båda delarna med 68. 68 grader. Så x är lika med 2. Och sen 112 grader. Jag glömde att berätta till er att man använder den här beteckningen när man pratar om vinkel. Så vinkel A, säger jag nu då, är lika med 112 grader. Vinkel B, säger jag, 34 grader. Nästa. Med frågan, bestäm vinklarna i triangeln ABC. Så har vi vinkel A. Använder jag med vinkel B. Och därmed vinkel C är lika med 180 grader. Så vinkel A är 75 grader. Och därmed vinkel B som är 2x. Nej, x. Vinkel C som är 2x är lika med 180 grader. Subtraherar vi med 75 båda led. Så har vi 3x nu då är lika med 105 grader. Dividerar vi med 3 båda led. Så har vi x är lika med 35 grader. Det vill säga den här är 35 grader. Och det här är dubbelt så mycket 70. Alla. Det var jättekonstigt. 70 grader. Okej, så vinkel B är lika med 35 grader och vinkel C är lika med 70 grader. Ja, som jag brukar göra så gör jag alla uppgifter i boken och hoppas att ni hänger med och tittar om ni fastnade på några uppgifter med det. Ha det bra!